Og så har vi den glæde at byde velkommen til Rolf Elving, som jo var her i centret i mange år, og var en personlig ven med Martinus, der fik meget undervisning, og som havde stor betydning for udviklingen af den undervisningsstruktur, som vi har her til stede, her på stedet. Vi siger velkommen til dig, Rolf, og spændt på, hvad du vil fortælle os. Jeg vil gerne fortælle lidt om det, jeg kalder for Martinus' sidste store beslutning. Men før vil jeg lige nævne, at jeg selv har haft en vanskelig beslutning at tage stilling til, nemlig hvorvidt jeg skal prøve på at tale skandinavisk eller svensk. Men eftersom jeg nu er så godt i gang, så fortsætter jeg med det skandinaviske. Jeg tænker naturligtvis på den beslutning där vi bevekade att Martinus samlade verk skulle bli känt under namnet Det tredje testamentet. Och jag husker, så du ser, gott upprinnelsen till denna beslutning. Det var i begynnelsen av 70-talet där utkom en bok, en parapsykologisk bok där hed Livet efter döden. Och det är ju ett ämne man gott kan säga Martinus hade en viss kompetens på. Och Martinus var nämnd samman med många andra författare i detta parapsykologiska verk. Och det var sådan sett en verk skrivet av den svenske läge Nils Olof Jakobsen. Och detta verk det blev alltså lynhårdigt, kan man säga, översatt till, jag tror det var 12 eller måske 18 forskjellige språk. Och där, eftersom Martinus var nämnt i denna sammanhang, så var det många av hans vänner där mente att det nog ville vara gott hvis ikke Nils Olof Jakobsen också kunde skriva en introduktion till Martinus verk, så att det också kunde komma ut i världen. Men Martinus önskade alltså att han själv skulle skriva denna introduktion, och han begynte med detta arbete, och den första titel han hade på denna skrift, det var Den intellektualiserade kristendom. Men efterhånden så nådde han till den erkännelsen att denna bok skulle hitta Det tredje testamentet. Och i den förbindelse så hänvände sig Borgens förlag här i Danmark och meddelade att de gärna ville utge denna bok på officiell form. Och till sist så når Martinus ju fram till den erkännelse att tredje testamentet, det är inte blott denna lilla bok som han arbetar med, men det är det samlade verk. Och denna förändring av Martinus beslutning, det bevekade ju så att han inte blev färdig med symbolbönerna som han ju var igång med. Och det förde faktiskt också fram till att han inte blev färdig med den lilla bok där hed Det tredje testamentet heller. Men det resulterade alltså i att till allra sist så utkom Martinus samlade verk på ett officiellt förlag. Och det fick detta namn, Det tredje testamentet. Man kan ju så säga att Martinus till allra sist demaskerade sig själv och sin mission. Man kan säga att när Martinus har förlorat denna världen, den fysiska scenen, ganska stille ute av bakdörren, så beslutade han att hans verk, det skulle gå ut i världen genom huvudentrén. Det skulle hitta
det tredje testamentet och hans verk, det var alltså fortsättelsen av det gamla och det nya testamentet. Martinus arbete hade således bestått i att skriva en fortsättelse på Bibeln, den helige skrift. Och det vill ju så säga att det var profetin uppfyllelse. Och jag vill här lige citera Johannes, vad Jesus säger: och jag vill bede Fadern, och han ska ge er en annan talsman till att vara hos er till evig tid. Sannheten som världen icke kan ta emot, fördi den icke ser den och icke känner den. Men talsman, Helligånden, som Fadern vill sända i mitt namn, han ska lära er alla ting och minna er om allt vad jag har sagt er. Så till allra sist så demaskerade således Martinus sitt arbete. Och man kan ju här så tala om två perioder, nämligen den första perioden var Martinus arbetade och skapade sitt verk. Det vill säga den perioden var vår arbete skulle vara skjort. Och det är ju i den perioden som namnet Martinus kosmologi liksom är blivit brukt. Och så har vi så den andra perioden var verket är färdigt och huvuduppgaven är att bevara skrifterna. I den perioden skulle alltså namnet vara det tredje testamentet. Det skulle alltså inte vara någon som helst tvivel om att detta är fortsättelsen på Bibeln. Bibeln består inte längre av gamla och nya testamentet. Bibeln består nu av tre testament. Det gamla, det nya och det tredje testamentet. Här kan man ju så säga att det ligger inbyggt något i riktning av en målkonflikt. Det är ju naturligtvis så att det tredje testamentet, det händer sig ju naturligtvis inte till samma målgrupp, hvis man må bruka sådana termer i dessa sammanhang, som det nya testamentet. Det tredje testamentet vänder sig självfallet inte till de människor som allredan är lyckliga vid det nya testamentet, som är lyckligt troende på den undervisning man här har fått. Det tredje testamentet vänder sig ju tvärtemot till det icke-troende människor, som alltså är gudlöst, som har tappat tro på det gudomliga naturligtvis. Och där kan man ju så mena att det är underligt att Martinus så framhäver detta namn som ju omedelbart associerar till religionen. Men här menar jag, må vi ju huska på att människorna har förlatt Gud. De hade ju nettopp många gånger gjort av humanistiska grunder. I det att det har varit nästan till omöjligt att kunna förbinda gudomens kärliga egenskaper med den världens situation man ser omkring sig. Man kan inte förstå att det kan finnas någon gudomlig rättfärdighet när man ser livet omkring sig. Och man kan heller inte förstå de förtolkningar av den gudomliga kärlighet som är presenterad genom gamla och nya testamentet. Så det vill alltså säga att människorna har blivit materialistiska på grund av att de har vuxit ut av dogmer, religionen. De kräver logiska svar och logisk underbyggelse av en värld tanke. Och det är ju nettopp det man får i tredje testamentet. Det är ju det tredje testamentet
utelukkande är baserat på att förklara, att analysera och utreda och rannsaka Guds väg. Så man kan ju spåra om detta namn gavnar utbredelsen av Martinus arbete eller det är en olämpe. Men lima är vad man menar om detta, så finns det alligevel inte någon väg utom detta att Martinus namn på sitt verk är tredje testamentet. Det finns ju absolut ingen möjlighet för att vi kan leva om på detta namn. Och den enaste möjlighet där sa är tillbaka, det är ju att vi prövar på att förstå meningen med det. Betydningen är det. Och spör vi oss vad man kan kräva är ett verk där ska fortsätta upplysningen där vår det gamla och nya testamentet slutar, så må man ju först och främst regna med att tredje testamentet må behandla nöjaktigt det samma ämne som Bibeln gör. Och visst är en god författare, så plejer det normalt att vara sådan att den sista delen är ett verk. Den giver förnuftiga förklaringar till de ämnen där bragt på bäne i de inledande delarna av verket. Eftersom vi här talar om Bibeln och det är Gud själv, så att säga författare till den, så må man regna med att han också maktar den uppgiften. Och vad är det så? Det är kärninnehållet i Bibeln. Det är ju först och främst Guds existens. Det är ju det gudomliga. Det är Guds existens. Det är sen det kärnen i Bibeln. Det är Gud där har huvudrollen. Och ytterligare berättar ju Bibeln om Guds egenskaper. Och där får vi så vidare att Gud är evig. Han är allsmäktig. Han är allvidande. Och vi får ytterligare att vidare att Gud har en plan. Att det föreligger en skapelsesplan. Och vi får, så att säga allerede i första Mosebog, att vidare att formålet med denna skapelseplan, det är att skapa människor i Guds bild efter Guds linje. Och ytterligare så blir vi hårtigt introducerade i själva huvudämnet, nämligen kampen mellan det onda och det goda, syndfall. Och ytterligare så blir vi presenterade för profeterna, nämligen dem där är Guds egen tälare. Där uttrycker den gudomliga viljan och som förutsäger vad det ska ske framöver och som så att säga lägger mark för hinanden genom att förutsäga att den kommer fortsätta som den kommer. Det som jag här har nämnt om Martinus arbete som Jesus ju till allra sist förutsäger, så var det ju samma problem för Jesus, nämligen att han hela tiden måste bevisa att han uppfyllde de kriterier där skulle uppfyllas för att de förutsägelser med hänsyn till hans mission skulle vara riktig. Så vi ser alltså att profeten i samarbete med hinanden. Och kikar vi på dessa ämnen som Bibeln tar upp, så är det ju mycket lätt att konstatera att det tredje testamentet på alla punkter uppfyller dessa ting. Guds existens är ju den mest handgripliga realitet man någonsin kan föreställa sig när man betraktar detta problem utifrån tredje testamentet, i det att detta ju visar att det existerar inte något som helst annat än Gud. Det finns absolut inte något som helst annat. Mer handgripligt och konkret kan ju säga att gudsbegreppet inte bli. Ytterligare så sägs det ju att Gud är allsmäktig, och det har vi också väldiga möjligheter för att kunna konstatera när vi
betraktar problemet utifrån Tredje testamentet i det att vi där lär oss om Guds jag, Guds allestädes, osynlige och evige jag, som är obegränsat, icke skapt och som på den måden förenar all bevissthet och all skapelse i sitt eget jag. Och som kan benytta det samlade världens allt för sin plan. Så dessa egenskaper, att Gud är allsmäktig, allmäktig och evig, det är ju något som Tredje testamentet i allra högsta grad bekräftar. Med hänsyn till plan, den gudomliga världens plan, så har vi ju i denna uttalelse att lära och skara ett mänskligt i Guds bild. Där har vi ju själva huvudfacitet för allt vad det överhuvudet sker här i den fysiska världen. Hver eneste vibration, hver eneste bevegelse arbejder udelukkende med dette formål for øje at skabe Guds bevidsthed, at skabe mennesket i Guds billede. Og vi ved jo ud fra de kosmiske analyser og Tredje testamentet, at vores eneste strukturer er jo åndelige væsener. Og vores tilknytning her til den fysiske materie, den er jo netop koblet til oplevelsen af det såkaldte onde, oplevelsen af det dræbende princip. Og det er altså den fysiske materie, gudommen bruger til at modellere om dyret, til at blive det færdige menneske, til at blive Guds egen bevidsthed, og blive med Gud og blive Kristus. Så hver eneste bevægelse fører altså frem til at danne dette, det færdige menneske i Guds bilde. Og det er jo denne plan, som Martinus og Tredje testamentet så tydeligt åbenbart. Og så har vi jo syndefaldet, så har vi jo problemet med det onde og det gode. Og den geniale løsning, vi her får fra Tredje testamentet, det er jo udødelighed. Udødeligheden er jo naturens eget svar på det dræbende princip, i det at det dræbende princip bliver jo totalt virkningsløst overfor en realitet, der er udødelig. Og det er jo også selve kernen i påskedramat med korsfæstelsen og opstandelsen. Det skulle jo netop vise, at ånden sejrer over materien, at vi er udødelige, at det hjælper ikke med korsfæstelsen, det hjælper ikke med at vokte den graven. Den udødelige ånd sejrer over materien. Og udødeligheden er jo også den realitet, der kan forklare meningen med det onde, i det at de kan vise, at det jo ikke findes noget som helst ondt, i det at det findes ikke noget som helst, der kan skade os, i den meningen, at det kan forhindre vores evige livsoplevelse. Altså, så findes der ikke noget ondt overhovedet. Og det er jo det, der har været hovedproblemet, og som den sikkert er en af de vigtigste grunde til, at materialismen i det hele taget er opstået, i det at man jo ikke kan forstå den kærlige Gud i forhold til, at man blir drabt, at man dræbes, at man uretfærdig skæbne og alle disse ting. Men gennem at man kan se at man er udødelig, så kan man altså retfærdiggøre det onde, og så kan man også få det syn på verden, som Martinus jo viser, at det er så godt, at der ikke sker noget som helst, som ikke i sin slutfase er til glæde og velsignelse for alle og alt livet. Så vi ser således, at det er temmelig enkelt. Jeg har bare nævnt nogle få eksempler på at se, at Tredje testamentet arbejder videre på de problemstillinger, som de viser i fortiden allerede er begyndt på.
Tänker vi oss nu att vi läser Gamla och Nya testamentet och så går vi vidare in i läsningen av det tredje testamentet. Vad ser vi så? Ja, vi kommer ju först och främst i beröring med symbolerna, det färdiga mänskliga i Guds bild efter vår livs, alltså det symbol vi ser på väggen där, att vi får synbildet. Och det är ju, det kallar ju Martinus själv för det färdiga mänskliga i Guds bild. Det är alltså Kristusbevisstheten. Och så ser vi ju på den andra sidan, genom invigelsens mörk. Vi ser symbolerna visar att det tredje testamentet, det handlar om det onda och det goda. Det är själva problemet. Och det var den vi allerede kom i kontakt med i det gamla testamentet. Går vi så vidare så har vi ju i tredje testamentet en lång inledning som består av hela sex kapitler. Det begynner ju med förtalen och så har vi världssituationen. Och så har vi den nya världsimpuls. Alltså, nej, urskull, den gudomliga skapelseprincipen. Och den nya världsimpuls. Och så har vi ett internationellt världsfrid om skapelse. Och så har vi jordmänsklighetens mottaglighet. Och så har vi från dyr till mänsklig. Det är den inledning det tredje testamentet startar med. Och där ser vi ju så att i själva beskrivelsen av världssituationen så pekar ju Martinus på att den är förändrad, att det är en gammal världskulturs undergång och en ny världskulturs födsel vi står inför. Och att i den nya epoken med den nya världsimpuls så vill kärlighetsbudskapet, vetenskapet göras. Och det vill ju egentligen kunna säga detta, att det ska dokumenteras som värde i absolut kontakt med den absoluta verkligheten. Och därefter så kommer ju så det gudomliga skapelseprincipen, och där förklarar ju så Martinus det onda och det goda, samtidigt som han placerar in sig själv i sin riktiga sammanhang, nämligen som världsskapelse, i det att han där påvisar att skapelseprincipens lysostrålning visas fram av världsskapelsen, alltså av Jesus, Moses och så vidare, i stil skäl. Och så ser vi ju så med det fjärde kapitlet där. Där kommer ju Martinus också in bland profeternas skar i det att han där pajer på att det där sker i världen idag, det är dansen eller skapelsen är ett globalt kärleksfri. Men där blickar han ju så in i framtiden i det han säger att vi må regna med att om cirka 3000 år så vill det vara ett absolut fullkomligt mänsklighet här på jorden. Så där ser vi så att det tredje testamentet, liksom Jesus påser Martinus och det tredje testamentet, så blickar Martinus ju så in i framtiden. Och därefter så kommer ju så den analysen av jordbunden, var han går reda för vilken målgrupp det har brug för i kosmisk analys. Och till sist så har vi så från dyrt i mänskligt var Martinus ju så beskriver åndsvetenskapligt hur den stora födseln arbetar eller verkar i naturen, nämligen som bevissthetens skapelse och omskapelse från dyrt i mänskligt och de forskjellige nya evner som så bringes in i dagsbevisstheten för att till sist gör oss fullständigt suveräna och oavhängiga när det gäller att konstatera i överfysiska realiteter, nämligen de eviga realiteter som ju är det där är själva de kosmiska analysernas huvudproblem att lösa, analysera och beskriva. Så vi ser alltså att
att på de viktiga punkter så ser man en tydlig linje i avslutningen av Jesu mission och fortsätter sig med det tredje testamentet. Jesu mission ville ju verkligen vara ett fiasko. Det är säkert att det kommer någon fortsättelse. Jesus lovade ju att det skulle komma ett gudsrike. Och det är väl ingen av oss här som menar att det vi ser omkring oss idag är ett gudsrike. Och kommer det inte ett gudsrike, ja, men så är det ju det sannolikt det Jesus säger. Och i det gamla testamentet där lovade man ju Messias. Men man menade ju inte från judens sida att Jesus var Messias. Och de väntar ständigt. Intressant nog så kom det en i året 131, har jag läst, som gjorde gällande att han var en Messias. Han var en krigare, en modig och duktig krigare och tog kampen upp med romarmakten och fick en välsignelse av en kelt rabbi. Men efter någon inledning och framgång så blev han slått i grunden. Efter den tid så var jöderna förbjudna att i det hela taget närma sig ruinerna i Jerusalem, och det var förbundet med dödsstraff. Och de har så inte kommit tillbaka till Jerusalem för 1947 efter andra världskriget. Så det är alltså ganska lätt att se att tredje testamentet är en fortsättning av Bibeln. Och jag tror personligt att det är detta namn vi ska bruka framåt för att underlätta utbredelsen av Martinus arbete. Jag tror inte det är en olämpe för Martinus säger att man kan påvisa dess historiska sammanhang. Tvärt emot så tror jag det är en kämpe fördel att man kan förbinda det med historien. Att man kan visa att Jesu korsfästelse hade en större mening än den man hittills har trott, nämligen att han på korset dög för våra synders skull. Att man kan visa att det var meningen att visa det färdiga resultat, att visa målet för den moraliska utveckling. Och man dessutom kan påvisa att alla levande väsen, alla människor, under undtagelse, vill nå detta mål, vill bli Kristus väsen. Det må ju vara en fantastisk fördel. Varför har man i alla dessa århundraden bevarat förtällningen om Jesu liv? Hvis ikke det skulle ha en större mening, som dessutom är okärlig, än att han skulle vara ett slaktoffer för syndernas skull. Det blir ju verkligen förhärligelse av Kristus. Man kan inte förhärliga Kristus mer än detta att man kan visa att vi allesammans ska bli nöjaktiga som han, en fullkom. Så jag har i alla fall, efter att ha spekulerat om dessa ting, beslutat mig för att jag framdeles, när jag ska gå ut och informera om Martinus arbete, utelukkande vill benytta mig av namnet det tredje testamentet och efter ordet pröva på att förklara och uppenbara den sammanhang det här föreligger. Jag tror att det kan vara vanskligt i begynnelsen, men i det långa löp så tror jag att det vill underlätta mig. Det vill för exempel aldrig mer kunna uppstå tvivel om detta att Martinus kosmologi har något med moral att göra. För det vill ju än värre att religionen står för. Det är ju också en forskning mellan, som Hans tidigare sa, mellan fysisk vetenskap och åndsvetenskap. Och den forskningen, den ska man ju ha mycket klart. Bevisstheten, man kan ju inte blanda samman det och tänka sig för sig att en fysisk vetenskapsman, när vi nu talar om den vetenskapliga aspekten av Martinus arbete, spör för exempel, ja, vad är det så
for metoden Martinus benytter i sin forskning og udredning af kosmos mysterium. Jo, han lånte en bog, og så havde han købt en ny kolbestol, og så vandt han en vind for øjnene, og så mediterede han på bud, og så kom han snart. Det er jo en ganske glimrende metode, åndsvidenskabeligt set. Men man kan jo ikke bruge den i den fysiske forskning, og det gælder jo bare om at holde de grænser klar. Og vi ser altså, at hvis vi regner med Bibelen på denne måde, som et værk bestående af tre testamenter, så vil den jo, så vil man kunne tale om en virkeevne på sådan omtrent 9000 år. I det at det gamle testamentet og jøderne, de regner jo det med at vi befinner os på år 5758. Det er ikke lært for svensk at sige. 5758. Og det vil sige omtrent 6000. Og siger vi så, at Martinus regner med, at omskættelsen af dyret i os vil forlange yderligere 3000 år, så har vi jo altså en periode på 9000 år. Og det er jo interessant i det, at det giver perspektiv på, hvad det er, der gør, at Bibelen er en hellig skrift. Den er hellig, fordi den fortæller om det evige. Fordi det evige kan kun opleves ud fra en moralsk kvalifikation, en renhed. Kun den rena hjärtat kan se Gud. Och det är ju innanför detta, som vi också har lärt oss, att det är ju det allra helligaste i det jödiska templet. Det är ju där man själv upplever det gudomliga. För det är ju där alla lösningar finns på livsproblem och livsspörsmål. Och det menar jag också är en väldig fördel. Men denna fördel, den kräver, ifølge min opfattelse, at vi sådan set holder op med at bruge Martinus kosmologi. Det var jo det navn, Martinus brugte, så længe som han selv var her. Men til allersidst, så besluttede han altså, at det skulle hedde tredje testamentet. Og hvis man skal gøre en sammenligning, om jeg måske er ufuldkommen sådan, så kan man sige, at hvis jeg er bilforsælger i Sverige, så aborterer jeg ikke om Volvo, og så på købestedet, så sælger jeg Saab. Hos boghandlen nu, så har man jo forsidebilen, og der står det tredje testament. Hvis vi alle vegne informerer om Martinus kosmologi, så stemmer det jo ikke rigtigt. Ja, det var med disse spekulationer omkring navnet tredje testamentet, som jeg gerne ville tacke Martinus og hylde hans sag.